Väl inte undan. Ja, ah, ett par kalsonger. Det är Björn Borg-kalsonger. Vänd på dem. Till min vän Gustav från Björn Borg. Vad säger du nu då? Sara, det här är den finaste present jag har fått i hela mitt liv. Han stod och signerade på NK och jag tänkte att det kunde vara något för dig. Ja, pappa. Du får bara ha dem när du fyller år eller på julafton. Barn, nu ska ni lyssna noga på mig. De här kalsongerna ska aldrig bäras av någon människa. De står över sånt. De är tarim. Vad sa du?